Yo, yo, what's up, peepelos? What's up, what's up, what's up? Vi ser. Ska vi köra... ska se om det går att uppgradera först. Den är skit alltså. Jag gillar inte den alls. Och den... Jo, det gick att uppgradera. Frågan om man ska uppgradera den i alla fall. För det är ju den man får först, ju. Se, så. Vi är tillbaka. Och då ska vi det. Då är vi på level 10. Yay! Level 10. Nian var inte så jävla lätt. Jag tror jag dog 2 gånger. Så vi kör level 10 nu då. 1, 2, 3, 10. Det kostar också 5 där, ja. Och jag börjar ju med, oh my god, med den gröna igen. Kom igen. Here we go. 1 av 10. Åh nej. Det här är riktigt illa. Jag får inget vapen, ingenting. Wow. Wow, wow. Kom igen nu. Yes. Den blåa. Wow. Wow. Han blir skitsvår nu. 2 av 10 nu. Kom igen. Okej, de kommer säkert omisstänka det. Han är då. Där. 3 av 10. Oh, det var nära. Dö nu för fan. Ja, men du skojar med mig. Hur fan kan han komma igenom alla de jävla skotten? Nej! Gå härifrån! Ska man gå och lura dem? Han föll efter då? Fuga. 6 av 10, kom igen. Men du skojar med mig, hur fan hann de med det nu då? Amen, driver du med mig eller? Fan är detta? Oh my god. Ja, det gick inte så bra. Kan nog kalla det för misslyckande. Level 10. Får prova igen senare. Tack för denna gången. Bye bye.